East FM, vad händer? Low care, all green. Det kommer när man minst anar. Han kommer aldrig tillbaka. Vad ska du säga till Gud när han frågar dig varför du släckte ett liv? Det kommer när man minst anar. Han kommer aldrig tillbaka. Vad ska du säga till Gud när han frågar dig varför du släckte ett liv? Jag minns för några år sedan jag träffade en grabb på någon fest. Vi båda rappade så vi klickade direkt. Han gav mig nummer till sin lur och sa ifall du blir sugen på att skriva någon låt tillsammans, det bara slå en signal. Plus du gav mig den känslan av att du skulle lyckas en dag. Spontana cyphers när vi träffades på stan. Jag svär sig några månader gick. Vi träffade på varandra då och då. Du frågade alltid om jag hade låtit förget. Bo, jag kommer gå på turné och du kommer få se. Och sen jag släppte havet och jag blev till ett rap-fenomen. Och sen kom dagen du hörde av dig och jag tänkte på något annat du sa. Vi borde göra den där låten tillsammans. Du ville göra en remix av över en natt. Och jag tyckte verkligen att det var rätt tid eller plats. Så jag bara tackade nej, jag skulle ångra det snabbt. För sen de ringde sa att du blivit dödad. Det hände över en natt. En dag jag svär kommer få betala för bro. Det kommer när man minst anar. Han kommer aldrig tillbaka. Vad ska du säga till Gud när han frågar dig varför du släckte ett liv? Ibland känns det, vi försöker hinna i kapp. För tiden springer, borsan, livet går snabbt. Och tiden flyger förbi, och kanske några av oss hittar sig kall. Men många av oss kommer missa sin chans. Jag svär, vi hade samma dröm, och du var samma som mig. Vi brukar driva alla skrattar när du kallade mig den nya Eminem, och du borde stannat hos mig. För amen, den här låten handlar om dig. Min största ånger i livet är att jag tackade nej. Den där gången när du frågade mig om jag ville göra en låt, kanske du skulle varit i studion ikvällen istället för att vara ute den kvällen. My God, antar att Gud har en plan med allting som man hittar på. Men häromdagen jag såg din mamma vid din kista och jag var bröt ihop och kände hjärtat kunde brista för din skull. Jag svär, låt det tårarna rinna. Så förlåt mig, i himlen skriv en vers, låt mig höra. Här är låten som vi aldrig fick chansen att göra. Och jag kan höra dig från himlen med Marley och Robin. Ni sitter och skriver på den bästa versen någonsin. Bro, hur kan man ta något sliv? Hur kan man göra så skit? Fuck jeez, borde aldrig varit en bra sak att bli. Ibland jag sitter drömmer om att du skulle vara tillbaka för bro. Det kommer när man minst anar. Han kommer aldrig tillbaka. Vad ska du säga till Gud när han frågar dig varför du släckte ett liv? Det kommer när man minst anar. Han kommer aldrig tillbaka. Vad ska du säga till Gud när han frågar dig varför du släckte ett liv? Hey, tack så mycket East FM. Rågsved, all green, GLA. Patrik, vad händer? Oscar på biten. Vad händer, Matte Kalist? Stadsbild, Universal. Chill. Just nu så har jag signat till Stadsbild / Universal. Mm-hmm. Och jag håller på och ska släppa mitt första album. Wow. Jag har precis släppt singeln När man minst anar. Och sen nästa singel kommer nu snart. Och den kommer heta Min trakt. Min trakt. Mm, så det händer mycket nu alltså? Det händer jättemycket. Har du fortfarande med samma klick sådär? Jag vet att du har producerat med brorsan och sådär tidigare. Ja, som är det, här i studion också. Där är Oscar och där är min pappa också. Yes. Så vet du, men samma klick. Vi är fortfarande all green, GLA. Det är samma grej alltså. Mm. Och Patrik och alla, jag kan inte nämna alla namn, men, mm, men alla vet vilka de är. Rågsveds movement, det är poppin. För jag vet att det var en så här stark grej när du har varit här tidigare. Yes. Ni har varit ett starkt gäng som alla lyfter varann väldigt mycket. Precis. Och det tycker jag är så härligt att se, för att det känns som i vissa kretsar så gör man mycket så här disprylar och sånt där, att det liksom, man försöker armbåga sig fram. Men ni har verkligen hjälpt varann. Ja, för vi valde att liksom, det fanns inte så många från Rågsved eller Gröna linjen som höll på med musik eller hade vägar in i musik. Så vi liksom, vi bestämde oss för att hjälpa varandra som ett kollektiv. Och alla som ville rappa liksom, istället för att göra någonting annat, till exempel typ så här dåliga saker på gatan eller andra saker. Vi fick folk liksom att börja ta intresse för rap och liksom, om ni vill göra någonting så kan vi hjälpa er, även om ni inte är bra till att börja med, så kan vi liksom ge er en chans eller whatever. Mm. Och
vi har ju jättemånga bra nu alltså, som har släppt Fido, HD, Barwari, alla de här, du vet. De släppte nyss Chelsea, jättebra låt, Patrik, alla.